Strunta i att följa din passion. Det är dagens uppmaning ifrån Sundhult. Det är det videon kommer att handla om idag. Häng med så ska du få veta varför. Strunta i att följa din passion. Det är dagens uppmaning från Sundhult. Eller ja, inte riktigt från Sundhult. Jag håller på att göra i vår eh, studio här. Eller bygga på studion som ska bli en studio för distansföreläsning och eh, kunna köra lite YouTube. Vi ska upp en ny TV, Skaffa lite belysning. Tänkte sätta upp i taket här så att man kan eh, ha fast belysning som det är på rätt plats och så. Men när man går och jobbar här på gården, det är oavsett om man är ute, inne eller så, då har man nästan alltid hörselskydd på sig eller hörlurar, och airpods och lyssnar på poddar och böcker. Don't follow your passion brukar de säga är sammanfattning av en bok som jag lyssnade på tidigare vintras. Det är en bok som Carl Newport har skrivit som heter So good they can't ignore you. Och jag har tänkt en del på den där boken. Jag tänker ännu mer efter att jag lyssnade på de fem första avsnitten på den nya podden Skog och Mange. Där de berättar om sin passion för att göra film på olika sätt. Och Hur de har liksom kommit fram till att det är film och video de vill jobba med. Då, då kom liksom jag att tänka på den här boken om och om igen. Egentligen så går den ut på då att det är väldigt svårt att hitta sin passion. I princip omöjligt. Eh, utan det finns andra knep att ta till då. Carl Newport har ett exempel i sin bok. Eh, han pratar en del om eh, Steve Jobs som under sitt Stanford, han höll ju tal där 2005 tror jag det var och, och sa någonting i stil med, Do what you love. Eh, hitta din passion skulle man kunna koncentrera det ner i. Men menar då att det var inte ett råd som Steve Jobs följde själv, för i så fall så hade han varit buddhistmunk eller någonting sådant om man tittar på hans biografi som har skrivits om honom. Men han fångade möjligheten när han snubblade på Apple. Och Hittade en sak som han gillade att göra det och utvecklade sig med sina förmågor att bli riktigt bra på de sakerna. Han blev så bra som titeln på boken då säger. So good they can't ignore you. Och det är hela essensen av den här boken. Carl Newport menar ju att man ska fånga ett tillfälle och utvecklas i det. Eh, bli duktig på hantverket för ett specifikt yrke. Göra någonting som man gillar, som man, alltså att det går lätt att utveckla sig. Att liksom känna att det är lätt att ta till sig ny kunskap och så. För det är det det handlar om, att man ska kunna utveckla sig. Man ska kunna känna en viss kreativitet för att få den här passionen. Och det ska finnas ett ganska stort mått av oberoende. Och att man känner kontroll över det man gör. Lite typ att, att du bestämmer över det arbetet som du gör. Och Där kan jag ju själv känna att eh, mycket av mina tankar, jag jobbade ju som, eh, jag är utbildad elektroingenjör datorsystemteknik, eh, har jobbat med inbyggda system och det sista jag jobbade som fast anställd det var att eh, jobba med UX-design på webbsidor. Och ibland så kunde jag känna det att jag fick inte möjlighet att göra det så bra som att man borde göra det för, för användaren. Så att det, det blev inte kul. Jag tyckte det var jätteroligt att lära mig mer och, och liksom söka information i området och se vad kan man göra. Titta på vad de som verkligen kunde, experterna på olika områden om, om gränssnitt och så, vad de tänkte och försöka implementera det hos det företaget jag var på. Men när man inte fick göra det riktigt färdigt och inte hade kontroll på, på, på den delen man själv gjorde, utan det kom mycket direktiv från andra håll och kanter, ja, då, då är det svårt att känna passionen. Och då när man tittar ut genom fönstret och ser att det är fint väder och visste att det fanns en gård hemma där det går att göra mer saker, då eh, valde jag att säga upp mig för att hitta nya former. Där var det också, jag tyckte det var väldigt kul att föreläsa och hålla presentationer. Och skulle vilja göra mer av det. Och Den här studion är ju ett del av det. Eh, inte minst för att kunna hålla distansföreläsningar. Just den biten att, att kunna göra en distansföreläsning som är mer än bara ett vanligt videosamtal, ett distanssamtal. Kan jag göra en föreläsning som får de som tittar på föredraget att känna att det nästan är som att man är på plats. För det är ju så att ett fysiskt möte, det går inte att slå riktigt. Men det är inte alltid det finns möjlighet för det. Man kan också nå ut till flera, tänkte jag, som inte kan ta sig tiden att komma till en lokal för att titta på ett föredrag. Men kan jag då bygga en studio här? Och bli tillräckligt duktig på det hantverket, att, att ha en distans, ett distansföredrag som skiljer sig mot de här vanliga videoföreläsningarna som har funnits nu under pandemin och så. Då har jag något unikt. Då har jag utvecklat mitt eh, hantverk i att bli duktig på den biten och kan erbjuda det till andra. Eh, alltså erbjuda föreläsningar och i och för sig också hur man bygger en studio. Men det är det han är inne på. Carl Newport här i sin bok. Det kan ju bli lätt så att man säger själv att man inte är bra på någonting. Jag är ett praktexempel på det. Jag brukar säga att jag, är, jag kan lite om mycket men inte jättemycket om något. Medan andra hävdar att det är motsatsen då. Eh, själv så skulle jag behöva bli duktig på att sälja in det man själv har. Sälja det vi gör på gården på ett mycket bättre sätt. Kunna sälja in föredrag, sälja vår Youtube-kanal. Ja, överhuvudtaget de bitarna. Det som hindrar mig det är egentligen att man sätter igång och jobbar med det. Men där kanske det också är så att det är ingenting som känns lätt för mig och då blir det lite av ett hinder. Och då passar det kanske inte in i det segmentet jag har själv vilka förmågor jag har och kan paketera till, till någonting som jag kan ha och erbjuda. Bokens titel är ju So Good They Can't Ignore You. Och Jag har tänkt mycket på den där titeln, vad, vad det innebär. Och Det innebär ju väl egentligen att jag skaffar mig så mycket kunskap. Jag blir så duktig på mitt hantverk att de inte kan ignorera mig. Men om vi tittar på den andra biten då som handlar om passion. Att känna glädje i det man gör. När känner man glädje? Jo, det är när man har lite flyt och, och det går bra. Och då tänker jag på att för oss svenskar så har vi ju ett citat som kanske är bättre än den här titeln och det är ju Ingmar Stenmarks Ju mer jag tränar ju mer tur har jag. Och det ligger mycket i det. Uh... För att, för att liksom få den känslan att jag har tur, det är roligt, känna glädje i det man gör. Då är det just det där med oberoendet, kreativiteten. Det, det liksom går lätt att, att utveckla sig och lära sig mer. Man, man känner ett sug att ja, men jag ska bli lite bättre på att snickra, måla, kunna hantera djuren eller vad det nu kan vara för någonting. Så det är också förmågan att hamna lite i fokus, att det bara liksom går på. Och Det finns ju tekniker som hjälper När Jag tänker på det att ju mer jag tränar ju mer tur har jag. Man kan ju utforma sin arbetsdag kanske på ett bättre sätt så att man känner det där flytet. Att fokusera, kunna stänga av liksom tid på dagen för att arbeta med en viss sak och verkligen gå in djupt, i, nästan i trans, för att ta sig framåt på det. Att få sin passion, det handlar också om att hitta rätt sätt att, att arbeta med det man tar sig för. Sammanfattningen av den här boken är alltså Följ inte dina passioner. Fånga möjligheten du har. Som finns, dyker upp runt omkring dig. Och prova lite skulle man säga. Så att man inte går på en sak fullt ut på en gång. Men när man fångar någonting, att man utvecklar sina förmågor, att man blir skicklig på att utföra det arbetet. Se till att det, det känns kreativt. Kreativitet kan ju kännas olika för olika personer. Jag kan tänka mig att de som är duktiga på bokföring och ekonomi liksom känner verkligen att de gör något, skapar något, löser problem. Medan jag blir alldeles eh, matt av bara tanken. Se till att det att ger värde för någon det du ska göra också. För det gör det ju roligare att någon vill ha det, det du har att erbjuda. Och se till att du får kontroll, att du känner kontroll åtminstone. Och ett visst oberoende på det du gör. För då, då växer den passionen i det du kommer att göra. Och fånga ihop en bunt av olika skicklighet, alltså förmågor du har och bli skicklig på dem så du kan bunta ihop dem till ett paket som ingen annan har. Om det inte är så att du har en förmåga som är way off jämfört med alla andra så att du kan bli basketproffs utan att lägga ner för allt för mycket tid på det. Och Jag tänker fundera på det här, vad jag själv kan göra. och Jag tänker framförallt lyssna vidare på Skog och Mange. För det har varit, även om deras podd handlar om deras eh, liksom filmande och fotograferande så är det väldigt mycket entreprenörskap för ett egentligen enmansföretag eller formansföretag. och Vad som är drivkrafterna där bakom och hur du kan utforma ditt entreprenörskap och, och få det att bli ett driv och roligt. För det är ju så, har du någonting du känner passion för, då kan man ju lägga ner ganska många timmar utan att det känns jobbigt. Boken, den här boken resonerar där också då att eh, det kanske inte är så att det är en hobby. Om du känner passion för, för en viss hobby, då kanske inte det är det som ska bli ditt yrke, utan du kan fånga någonting annat, en annan möjlighet och skapa en passion för det också så att du, du liksom fortsätter ha den här hobbyn som din, din andra passion. Det hade varit väldigt intressant att höra vad du har för, för passion. Eller vad du skulle vilja bli duktig på och vad som hindrar dig att bli duktig på det. Jag ska fundera själv på det. Och jag tänker mig att jag ska bli bättre på just det här att hålla distansföredrag. Att vi ska kunna utnyttja den här studion. Så därför så får jag sätta fart och sätta upp det här i taket så vi kan få upp lampor och så. För det, i mars då är det elbilsföreläsningar på gång och sen så kommer det flera föreläsningar. Och en ny lampa tänkte vi sätta upp där. så har vi den här tvn. Det kommer nog bli snyggt. Den ska sitta där så jag kan köra presentationsbilder och stå och presentera vid den. Så jag hoppas på att jag kanske får möjlighet att till och med prata med dig till någon, någon bygdegård eller kanske till ja, någon distansföreläsning som du vill ha. Då får du höra av dig. För... Jag har ju ett akilleshäl och det är att jag gillar många olika saker. Jag, jag hoppar nästan vidare hela tiden. Man blir näst, lite rastlös. Så när det kommer elbilar som det gjorde för ett gäng år sedan då börjar jag läsa rapporter för att se men stämmer det här som kommer ut i pressen. Jag läste en, en kurs på distans nere i, på ett holländskt universitet om elbilar. Och det, det är ju det som kanske är en ask akilleshäl för mig, då att jag hoppar på och vill lära mig nya saker. och Det är också med, med de, på det sättet vi hanterar våra djur. och så. Man vill hela tiden lära sig mer. Inte minst så är man nu nyfiken att gå ännu djupare ner i jorden. för Det är ett helt ekosystem där nere i jorden som, som finns hur mycket som helst att lära sig om. Jag känner ju då att jag inte har djup kunskap i någonting utan ytligt. på allting. Men jag kan inte låta bli när det kommer upp en, en diskussion om elproduktion och elpriser och sånt att sätta mig in i det, läsa rapporter och sånt och försöka bilda mig en egen uppfattning och jämföra med den bilden som sprids i media. Det finns ju många poddar och annat att lyssna på där också. Men just det med el och energi, det kanske inte är det jag vill föreläsa om. Även om det kommer folk att knacka mig på axeln ganska ofta nu och säga att dina inlägg på Facebook är väldigt intressanta och väldigt bra. Och säger då, jag men jag har ju bara läst lite, jag kan ju inte det här jättemycket ändå. Du kan hur mycket som helst och du förmedlar det på ett bra sätt, säger de då. Och det där är svårt då, och att liksom ta, suga in sig på en sån sak. Men jag hoppas att jag får, som sagt var, möjlighet att kanske hålla ett föredrag eh, för dig på något sätt i något sammanhang härifrån vår studio. Men det, då måste jag måla, sätta, bygga färdigt här i studion och sätta belysningen rätt innan vi kan göra det. Och så kommer det livesändningar härifrån. Så du får titta på andra filmer på kanalen tills vi blir färdiga här. Och så säger jag hej hej från Sundult.